Jag visste att man skulle ha det. Och jag begrep mig inte heller på hur man skulle leva tillsammans med människor. Men du har ju försökt många gånger. Det är ju 6 stycken barn du har. Ja. Blev det bättre med åren? Det sägs att när far blir gammal så blir han religiös. Men jag, eftersom jag aldrig kommer att bli religiös så gammal blir jag ändå. Men lite bättre blir det. Det blir lite bättre. Jag får passa mig. Det är mycket kamp med sig själv. Ja. Ja, nu tror jag endorfinerna har tagit slut. De har gjort det? Ja, krutet är... Så vi kan elda på dem lite till. Nej, nu har vi hållit på. Nej, det är liksom, jag tror inte jag har mycket mer att komma med. En mellanakt måste vi ha i alla fall. En sak som vi inte har pratat så mycket om, det är mer alltså kärleken och den, kärleken till kvinnor och så. Det är, du lever nu sedan rätt länge med en. Ja, ja. Och det är, ja, det är min tredje och sista hustru. Det är sista hustru. Ja, absolut. Ja, nu så orkar jag inte kämpa mer. Nej, inte så. Det är inte så. Men nu har vi har funnit en frid, eller vi tycker att det är... Det är ganska bra oss emellan, så vi har haft det ganska svårt och känt varandra i många år. Men det där är också mer att för att hur man skulle handha kvinnor. Det sexuella var ju oerhört tillfredsställande när det gällde det. För att det var egentligen hela poängen med det hela, tyckte jag. Nej, men på grund av att jag inte begrep hur att det fanns alla de där andra stämningslägena. Därför jag inte visste hur man handhade en människa eller levde samman med en människa. För att det som var viktigt i mitt liv, det var alltså då att komma in i teatern som jag kom, eller att jag kom in i teatern och att jag ägnade väldigt mycket tid till det här skådespelarna. Och det var det enda, och det var väldigt svårt. Jag upptäckte ju så småningom när jag kommit in där i himlen att det också var krav som ställdes, och det var helt svårt. Men det fanns inget annat för mig, plus då att täppa till alla de här hålen med både Gud och hur man skulle leva och sånt där. Hela tiden var på jakt efter något annat. Inte såg det kvinnor som jag tittade tillbaka på. Underbara kvinnor och vilket material det har funnits och finns i dem. Men som jag inte kunde ta vara på. Därför jag inte hade, jag fick ingen, det var ingen bruksanvisning med när jag skulle ge mig ut och leta efter min motpart. Och i 12 år levde jag. Det var ju fantastiskt att hon höll ut i 12 år. Den andra kvinnan då, att det var så. Men det var ju så, jag kommer ihåg, vi badade tillsammans. Vi hade ett enormt badkar. Och när jag kom hem från mina filminspelningar och allting, och turnéer och sånt där. Och vi låg i samma badkar med huvudet mot varandra. Så hon hade 1000 och en saker att berätta. Hon fick ju ta hand om det här med barnen. Det är ju det svåraste material vi har, människan. Och ta hand om allt det. Och jag somnade i badkar. Tacka farsen för att hon... Det är ju för en enormt att stå ute i 12 år. Och det... Och så tröttnar hon. Och naturligtvis och så... Ja! Vad säger du? Strömmen gick. Jaha. Vad sa du? Nej, men här går den. Vänta, det måste vara lokalt. Ja, du vet, de håller på med linjearbeten ut med Falköpingsvägen. Så det kan vara därav. Kappan. Jaha. Ja. Ja.
till min älskade hustru det här. Hon är oerhört förnärmad över att hon inte har tillfrågats. För hon älskar närbilder. Det är det värsta jag vet här. Nu ska vi ut och mata grisarna. Ja. Och hönsen, vi har en kanin också här. Axeln ser inte. Ja, jag har fel skor att gå här. Där är det. Ja, men den trivs där. De trivs bra tillsammans. Nicke. Egentligen heter han Nicke Dicke Dick. Här har vi höns. Här har vi höns. Titta. Där är hönsen. Tänk dig här. Där. Ja. Där är hönsen. Tuppen är väl grann. Hur trivs du här då? Jo, jag stormtrivs. Gör det? Ja, det gör jag. Det är så skönt att... Det var någon som sa där vägen tar slut. Men det kan man ju lika gärna säga där vägen börjar. Ja. Och det är ju här. Och det, vi slipper all trafik och vi upplever naturen. Och vi har våra djur och det är jätteskönt. Allting var så bra och bara inte jag fanns. Nej, men älskling. Hej. Nej, jag... Aj. Ja, okej. Okay. Ja. Hur lever du dagarna här? Du har ett schema, va, förstår jag. Ja. Du skriver mycket, va? Nej, jag hade helst inte velat ta upp det, för det har jag sagt i 10 år nu att jag håller på och skriver. Och då folk undrar vad fan som skriver. Får man se någonting eller vad är det för någonting? Men det gör jag. Så det börjar jag min dag med. Jag skriver några... Vad skriver du? Vad är det du skriver? Vill du berätta eller inte? Ja, det är väl det tangerar väl det här som vi sitter och... Nu behöver jag inte skriva mer, för nu har jag berättat det. Nej, men alltså, det blir ju någonting om det. Jag tycker om sitta ensam och göra det. Men det är inte lätt, det är inte lätt. Det är bra om du inte går in med de stöpparna. Nej, just det. Jag kör här då. Okej, gör så. Så det är först på, kan man säga, hur åldern känns. Man bara begriper lite grann. Och kör tillbaka. Så mycket man har gått miste om. Men det finns... Men det ju... Som du berättar så finns det kanske ändå inte så mycket att ångra. Livet är som det är och man är ju den man är. Nej, för att det har ju varit ett oerhört material att gräva i och försöka förstå. Men det ska kosta så mycket då att bli lite klok eller få perspektiv. Så, och sen så. Och så blir det... Ja. Vi drömmer om ett slott, men... Det blev en koja. släppet över, kan man säga. Tack så hemskt mycket. Ja, tack själv. Det var roligt att prata med. Tack själv. Det var roligt när det kom, och ännu roligare när det gick. Nej, tört då. Tack så mycket. Väldigt skojigt. Ja. Mycket trevligt. Tack ska ni ha. Tack snälla, Pelle. Tack. Hej då. Hej. Hej då. Hej då. Vi har sett Per Oskarsson hemma hos sig. Kan ni? Ja. Ja, som är det? Ja, det kan det vara. Per Oskarsson, stig av, din springare. Det här är mitt barnbarn. Han heter Bertil. Och han
Han har gett mig en ringblomma idag. Svultit medvetet har jag gjort. Jag har fastat i 3-4 dagar. Nej, hedersbroder, där fick du visst om bakfoten. Alla vang, det betyder till anfall, framåt, belegra fästningen. Ja, förstår det är begripet, ja. Jag fick det här av teknik-Johan för några minuter sedan. Rätt kaliber 5,6, 22 lång. Var hittar du? I förrådet, bakom några burkar nu. Mm. Visst minns vi rubrikerna både från skandalerna och framgångarna. Och på senare år har ju Per Oscarsson blivit riktigt folkkär genom bland annat sina tv-roller. Bäst trivs han på sin gård i Västergötland. Men folkskygg är han inte. In i Skara är han en välkänd profil. En mytomspunnen kändis. En populär person. Tack. Men då, nej, de bits inte. Nej. Nej, det gör inte. Men ja, ibland går det väldigt fort. Du tror själv på myten om dig själv, menar du? Ja, men ibland... Ja, ibland tycker jag nog att jag är trevlig och sådär och skojigt. Och tänker ofta på min pappa som så. Det är synd, pojk, att du inte har någon humor, sa han. Men jag tycker nog att jag är ganska lik honom och har rätt mycket humor och mycket av honom som går igen där och så. Men nej, så, jag vet inte, det har väl... Men det var fräckt att säga, tycker jag. Vilket då? Att du inte hade någon humor. Nej, men det förstår jag så väl, för att det var ju då i de mest... Då under 60-talet, det var så mycket där som hände, konstigheter. Jag hade så mycket konstigheter för mig. Skandaler, det har vi inte varit. Annars att mamma och jag har varit osams ibland. Skilt så, men det har inte varit sådana offentliga skandaler. Tyvärr ska jag inte säga, men alltså, lyckligtvis. Lyckligtvis. Du körde ju mig till skolan ibland och då var det ju... Då fick man ju höra ibland liksom. Åh, det är ju han som har strippat Ylans. Ja, just det. Ja. Men då hade ju den mesta vreden hade ju lagt sig i riket. Det var ju först uppdelat i två hälfter. Den ena som ville min död och den andra. De var ju, många var ju väldigt likgiltiga. Man var tysta så man hörde inte av sig. Men andra tyckte det var jättefint. Men det är ju konstigt att det fortsätter än idag. Att folk, när man möter människor på stan och så vidare. Folk kommer fram och säger, åh Per, jag glömmer aldrig när du var i Hyllans hörna. Än idag. Välkommen. Det var mycket svårt. Ser du ingenting överhuvudtaget? Jag har ledsyn. Det har du. Jag var så fördomsfylld själv i den här tiden. Jag var inte alls på något sätt frigjord. Det var bara att det var nyfiken. Det här var bara en rolig grej som jag tänkte mig. Det skulle ske, för jag tänkte det blir varmt efter den där rustning jag har och tänkte man, då tar man av sig sådär och sen så tar man av sig det och så kan man fortsätta, ja, kan man fortsätta det sådär som klåfingret barn som man så tänker man så gjorde så tänk och sen hylla naken och så fantastiskt det. Föredrar att vara kvar där? Ja, jag tänkte hålla ett tal till svenska nationen. Annandagen den 26 december 1966. När jag har fått av mig den här och liksom står mera i moderna kläder. Ta av mig den här rustningen. Men så frågar det lilla barnet så här. När jag har sagt att man kan ta av sig allting utom det som döljer könet.
Vad är könet för någonting? Pappa, vad är kön? Jo, kön förstår du. Det är pappas kiss. Och den använder jag ibland till att stoppa i mammas kiss. Och så för jag den fram och tillbaka. Och så blir det mycket skön. Och så kan det komma en vätska med tiden. Och utav den vätskan som kommer in i mamma så blir det ett barn, kanske. Jag tycker det är jättebra. Det är liksom... Speciellt i och med att det var en sån vettig form av sexualundervisning när man har gått i en katolsk skola och försökt att få lära sig därifrån. Där... Du har gjort det? Ja. Ja. Men det fanns ju något för det fan i det där, för du hade väl minst två, kanske tre par kalsonger på det. För det måste ja, det är många fler, många fler. Många fler hade och ingen annan mer än jag visste om vad som skulle ske. Och sen sa jag, det är kallt så att jag... Och, därför så har jag satt på mig lite grann. Äntligen. Oh, ja. Jag tror jag lurar er. Alltså. Ja. Så tar jag av den. Ja. Och här står jag i min nakenhet. Så här ser Oskarsson ut naken. Är jag inte naken? Så är det därför att ni inte vill se. Tackar för mig. Som Boman sa när jag kom hem från den hyllan så var pappa, ropade han från fönstret där i huset. Där. Jag trodde du skulle visa pillesnoppen. Ja, det trodde vi alla. Ja, jag visste inte själv, förstå. Jag visste inte själv vad jag skulle göra. Nej. Det var en man med. Men det var tack och lov att det var någonting som sa nej för fasen. Alltså jag tänkte att de vrider undan kameran, tror jag. Men det fanns någonting som sa till att göra. Men sen så bad jag då i hylan efter det här att jag ville på något sätt rehabilitera mig på något sätt. Jag ville fortsätta, för det var röda cancerfond eller vad det var, röda fjädern. Sen jag frågade mig, jag kanske kan göra någonting gott här. Jag ska inte vara och då kompensera det här. Då ville de inte ha mig. Nej, men det är det jag menar. Hur kändes det? Ja, det kändes ju svårt, men samtidigt så var det också en sorts... Sån motsägelselust som väckte en sån opposition, kraft, sådär. För jag fick också mycket positiva svar också. Mm. Och det hela var bara egentligen bara för att jag skulle bara en liten grej som man skulle göra lite chocka så. Lite löjligt och så blev det en sån där som man liksom en slängde och så blev det jäkla hallå. Men hur kom du på den här idén att du skulle flytta ut på landet då? Överhuvudtaget, stadsbarn. Nej, men det är väl somrarna hos min fastor och farbror i Västmanland som ligger i botten där. Men jag tror också det har att göra med min karaktär. För att tidigt så var ju skogar och berg och sjöar, det var ju en frihet att leka och gömma sig och jaga och sånt där och leva, kompensera det liv som jag tror att jag förlorade i det sociala i mig att min mamma dog. Jag har en sån där djärv teori om att, jag menar, skulle man fråga min mamma om det hade fanns möjlighet, har ni uppfostrat era två små barn här på samma sätt, på samma kärlek? Så absolut, absolut. Hon skulle säga på det sitt tyska, för hon var tyska. Naturligt. Ja, vål. Vad meinst du? Men vid något tillfälle så hände det i vårt liv, min brors och mitt, att hon vid något ögonblick sa någonting som uppfattades av min bror på ett annat sätt. Han skrattade till. Han såg lite gulligare ut och jag lite rundare och sådär. Och sen var det kört på något sätt. Alltså, sen nästa gång så var det så hon hade det i minnet det här, att det var lite lättare att få kontakt med honom. Och det blev alltid så att han fick lite bättre. Kanske då en aning så, fast hon inte själv märkte det. Och det ser jag också på fotografier.
Inte också, han skrattar och så där. Han sitter med händerna mellan knäna och skrattar så att hela himlen kommer till honom. Och jag sitter mer dunkel och liksom insnörd i mig själv, lite förvånad och lite rädd för fotografen och så vidare. Så jag tror redan där det började. Att jag gick lite för mig själv, alltså blev lite bortstött så. Men så att när min tvillingbror växte upp, så följde han mera med de jämnåriga. Jag drog mig därifrån, för de ville ju inte hålla på att leka indianer och cowboys och sådär med kottar och sånt där och låtsas att man dog och sånt där i skogarna. Utan det, då fick jag gå till... Nej, det var barnsligt. Nu kom ju flickorna in där och så var fotboll och sådär. Ja, visst. Mm. Så då fick jag välja de yngre barnen. Det var alltid bara en då som jag kunde dominera. Mm. Och sen så vid 17 års ålder, då hade jag ännu inte blivit kanadensisk ridande polis. Eller King vid gränspolisen, eller Blix Gordon, eller Huey Louie, den bruna bombkastaren som fanns på den tiden och så vidare, som jag drömde om. Utan då upptäckte jag vid ett tillfälle då, någonting som lät så förfärligt tråkigt. En diktläsningskurs. Visserligen var bra på att läsa innantill och sånt där. Jag kunde läsa högt och sådär, kanske nyansera så. Men jag tyckte om klasskamraten. Så han tog mig med till den där kursen. Men där upptäckte jag att det fanns ett yrke för fantasi. Det hade jag ingen aning om. Hade du varit på teater någon gång då? Ja. Två gånger. Vad hade du sett? Kommer du det? Lille Petters resa till månen. Ja. På opera. Men det var inte mycket. Jag kommer ihåg en grön ollonborr. Ja. Och sen så var det någonting som var förfärligt tråkigt. Jag satt på tredje raden. Då var det en skolteater. Det hade jag enbart valt för att då slapp man sista lektionen i skolan. Så där, för att hinna till den där. Åka in till stan och sitta och gå på Dramaten. Och se något hemskt tråkigt. Det var en Shakespeare. Det visste man ju inte vem det var, och det var någon kvinna med en märklig röst. Det var inga tidblad, inte visste jag att hon var en stor skådespelerska eller någonting sånt där. Hon var ju inte någon sån här som Jeanette MacDonald och Nelson Reddy och sånt där. Eller de här brudarna, som västernbrudarna nu vad de heter. Som pratar och undit på vers. Så aldrig mera vill jag gå på teater, aldrig mera. Så jag slutade det här. Hellre att lida då den sista lektionen när det går på konsert, tråkigt. Men där, på den här, det har jag egentligen talat om så mycket, men det är så skojigt ändå, för det var ju ett märkligt ögonblick i mitt liv, för det vände mig. Så där vände det hela. När vi satt några 20 stycken finniga, rödmosiga pojkar, och det var ju en och annan flicka också i den där lilla skolsalen. Och så satt en liten man vid katedern där han var skådespelare. Han var så oerhört liten, och så var det alldeles för stora kläder. Det var på den där tiden då han svingpjattar. De var sociala delades upp i svingpjattar och nalensnajdare. Det var arbetarklassen, det andra var borgerligheten. Och han hade någon sån här borgerlig, alldeles för stor kavaj och sinneslut för naken kvinna på och så. Och så att ni ska inte, och han sa så, ni ska inte tro att ni sitter här och ska bli skådespelare. Titta på mig bara så. Och vi tittade på honom, vi förstod just absolut ögonblickligen att man inte skulle bli. Han var ju ett slående exempel på varför man inte skulle bli skådespelare. Det var ju ingen John Wayne det där inte. Men Karn, det hade han säkert gjort flera gånger, men han hade någonting, han hade ett trumfkort. I skjortärmen, så han, vid något tillfälle där i det pratet och inledande pratet, så ställde han sig upp för att visa ändå att det fanns någonting. Och läste den här clown, klopp och pisk utav Gustav Fröding med den här clownrösten. Och jag förstod inte vad John Wayne tog vägen. Inte heller Harold Flynn och alla de där, för de fanns inte längre. Och Karn, ja, när han reste, han blev ju först inte mycket större än när han satt. Men alltså, han fyllde tid och rum på ett sätt som jag aldrig hade upplevt tidigare. Det var frälsningen på något sätt. Och det hade jag hört talas om, att det fanns någonting som hette Dramatiska teaterns elevskola. Det var ju bara sånt som ungdomar kunde drömma om, för man gick ju först i vanliga, normala, privatskolor först. Och det här var ungefär 14 dagar innan proven. Så ringde jag upp Gösta Terceros, det var en av de här etablerade privata teaterskolorna.
telefon. Man var ju artig på, mycket artig på den där tiden. Man höll upp dörrar och så vidare och man reste sig i spårvagnar för damer. Och man sa inte du, absolut inte. Så jag, så jag ringde upp och frågade herr Terserus om mitt namn är så och så. Om det finns möjlighet att herr Terserus skulle kunna hjälpa mig med proven till Dramatiska teater. Men snälla, vad är herr Oskarsson? Han pratade, han artikulerade väldigt bra i telefonen. Jag så, men, och jag bugade så. Men snälla herr Oskarsson, det är ju 14... Tror ni att ni kan komma in 14 dagar innan elevproven och så begär att jag ska ta in er här, förstår ni? Vi har ju hundratals elever som väntar bara på det. De har gått 2-3 år i din skola. Ja, men jag sa herr Terserus, jag har alla proven klara. Så bara om herr Terserus vill ägna några minuter, bara lyssna på dem, vad ni tycker. Ja. Kom ner då, så bestämde vi det. En tid och jag cyklade ner, jag bodde på Söder och han nere på Kornhamnstorg. Och jag hade ju inte ett prov klart, inte alls. Det var, jag hade lärt mig, jag hade fått lära mig i skolan att jag hade ganska vackra tänder förresten på den tiden, så jag kunde le. Jag hade märkt att om man log så där till en del dumma vitsar som en del lärare berättar och så kunde man få lite bättre betyg och så vidare. Så att jag hade lärt mig en sorts överlevnadsprincip. Så att min artighet tror jag... Och just att använda sig av ljuga, det hade jag. För jag kunde min pappas namnteckning till exempel. Han lappade ju till den så att det fanns ju inte varken rum eller tid längre. Då man kom hem med sina underkända skrivor. Jag klarade inte det. Jag var tvungen att skriva hans... Ja. Mm. Så det hade... Så att sanningen var elastisk. Och så kom jag dit till honom och då var jag tvungen att berätta det, att jag har inte varit sanningsenlig. Jag hade tänkt på Peer Gynt utav Ibsen, för det var ju vanligt inträdesprov, alltså Bockritten där. Det hade jag tittat på lite, men de andra visste jag inte om. Ja, men snälla herr Oskarsson, vad är ni för människor? Men herr Terserus, sa jag. Jag har en dikt här som är Klan Klovapiski. Ja, får vi höra på den då, får du höra. Varsågod. Och så började jag läsa den där. Och jag märkte att det blev tyst i rummet. Hans oroliga gång fram och tillbaka, hans nervösa fingrande på saker och ting, det började upphöra. Och jag förstod att nu var det någonting som var på gång här. Och sen så Karl hans, efter slutet så stod Karl ett tag där. Ja, vi kanske ska försöka i alla fall. Så han gav mig 10 lektioner där. Det fick jag betala själv. Jag har ju tjänat ihop på, som springpojk under sommaren där. Och på sig så 10 lektioner så åkte jag in. Men hur lärde du dig att sköta efter en gård? Ja, det hade nog min pappa lärt mig. Han var ju väldigt praktisk lagd. Och vi fick komma ut tidigt på byggena. Och min tvillingbror och även min äldre bror. Och man drog ut spiken ur brädor som skulle återanvändas och så vidare. Och allt det praktiska, hugga ved på för somrarna och så där. Och fiska och jag var med och jaga. Vi höll aldrig gevär, men alltså han var jägare också. Det finns en ritual som man måste ta en först och så där. Det var ju enklare att ta tag i det där, men att sitta i skolbänken och lära sig och koncentrera, det var ju för oroliga för. Men det här var ju mer handfast, det gick bra. Allt det har jag honom att tacka för, och hans envishet. Han är ju på sätt och vis en monumental figur. Han blir en monumental figur i mitt liv ändå, på gott och ont. Men vad hände sen han fick reda på att det hade kommit in? Ja, han ringde min, som det heter, modersmålslärare då, och frågade... Här, han har provat till Dramaten. Och då den här modersmålsläraren, han var väl också lite imponerad över att jag hade kommit in där och på skolan. Så han sa, ja Per, det är den bästa elev jag någonsin haft. Det var ju jädrans lögn. Men var du liksom rädd och hade väldigt stor respekt för honom även i vuxen ålder? Jag var skräckslag nu för honom. Även i vuxen ålder? Ja, nej.
Det var jag väl inte så. Det var jag inte. Men sa du vad du tänkte när du träffade?